Tjena, 4 januari idag. Idag är dagen du smäller. Då jävlar, det är livepodd idag. Så sjukt pepp. Jag har suttit och spelat in lite ljudklipp som vi kommer lira upp under livespelningen, eller livepodden. Samla på mig lite ämnen och sköna prylar som har hänt under året. Försöka sammanfatta egentligen hela poddåret 2018. Lite på slutet av 2017 också tar vi med lite. Ja, jag har ju fått tillbaka BMWn. Den hittade inte nycklarna. Det var något strul. Så att den har varit inne på omprogrammering. Så jag suttit och kört en... Fick prova nya X5an ett par dagar. Och sen den nya 630 Diesel, en GT. Fina bilar, men inte lika fin som gamla Bettan. Så nu hoppas jag att den här ska hitta nycklarna från och med nu. Det är lite med förutsättning om man ska ta sig någonstans. Men nu ska vi till Västerås, plocka ordning lite kläder, för det är många som har sagt att de vill köpa kläder på plats. Så jag ska försöka fixa det också. Jag har fullt med kepsar och kamerautrustning i bilen. Så let's fucking do this! Yep. Då är lite kläder med. Ja, laddar på med lite Red Bull och grejer. Så nu är sjukt pepp. Nu ska vi till lokalen. Restaurang Djuphamnen, för nu jävlar är livepodd på G. Vi har mycket sjuka grejer som vi ska ta upp idag. Alltså jävla pepp. Det här kommer bli bra. Det kommer bli bra. Jag tror tyvärr att vi kommer bli ganska precis 100 pers. Eller tyvärr, det kommer bli jättebra. Men nu har vi inte plats för några eftersläntrare som glider in. Så vi får se hur många vi blir. Skitbra. Vi syns där borta. Brällen! Tja! Är du pepp eller? Jag är sjukt prepp. Är du prepp? Du, vi har livepodd snart. Har vi något ämne? Ska vi prata om något eller? Jag tror att vi kommer prata om rymden. Ja. Det brukar alltid funka bra. Kommer du ihåg när jag hade skrivit ner det? Ja, rymden. Ingen mer, bara rymden. Asbra. Bara rymden. Och så tänkte jag, det är freestylen vi om. Och då var jag ju... Då var jag ju utskrattad när jag skriver rymden. Ja, det blev det faktiskt. Men du, jag har inte ett enda ämne. Nej! Lägg av! Ja. Jag är klar. Jag är färdig. Jag är klar. Kom hit nu. Nu kör vi. Jag har inga ämnen. Jag ska bara ta på mig brallor här. Så. Du är snart på plats. Då kör vi. Woho! Jajamän! Ja, bra, fint! Jag känner! Hejdå, hejdå! Du, din ljudfil... Ja. Ja, nu är vi på plats. Mm. Allt är riggat. Är du stressad? Nej, fan, nu är det lugnt. Nu är det lugnt. Det har gått över. Mm. Det enda som jag stressar över är hur många människor som inte har skrivit upp sig som kommer att komma. Mm, för nu är vi uppe 95. Ja. Mm. Ja, yep. Det kommer skita sig, men det ordnar sig. Det blir bra. Ja, man måste ju fixa allting. Jag har lagat maten, jag är garderobier, jag är även dörrvakt. Kastar ut folk här, kan du gå ut? Du är för full. Du måste ha mycket protein när du växer nu. Vill du ha mer? Nej. Ja, en till. Bra, så. Nästa! Inga dåliga fall. Men den var lite låg. Han var med potatisgratängen. Den är slut.
Den la på för mycket när jag var matant. Missberäkning från min sida, jag tar på mig den. Då får vi äta pommes frites istället, vad tråkigt. Nej, du blev ju kåd, jag kände det. Alla kan sitta med mig här. Mamma gott! Hej och välkommen till Tappad som barn podcast nummer... 100! Och då säger ni, what the fuck? Och då säger vi, in your face, för att det är vi som bestämmer vilket jävla avsnitt. Exakt! Så det vi har, det är årets psykbryt. Vi har årets traktor. Vi har årets segway. Och vi har årets stroke. Men det är ju alla på prästa ju. Ja, precis. Alla avsnitt hela tiden egentligen, om man räknar så. Ja. Skitom, vidare. Vad har du gjort idag prästen? Idag så, det har ju varit mycket inför det här va? Och det har jag inte gjort någonting alls. För det har ju jag gjort. Jag har varit och hämtat samma person. Som inte kan åka nu. Är det alltid den här personen som glömmer att stoppa i dippen? Och man kan lika gärna bara slänga ut grejerna genom fönstret för allting är förstört. Det är den här personen. Ja. Antingen är det dippen eller så är det sugröret när man ska äta i bilen. Ja. Och alla vet ju hur lätt det är att ta det där jävla plastlocket och dricka förbi sockerbitarna tänkte jag säga. Vad heter det? Isbitarna. Ja. Och när man kör i alla fartgrupp och allt på det. Varför lite vasst och runt? Det här är en fågel. Nej men kolla. En domherre. Så underbart. Alltså jag längtar efter domherrar. Det är så vi glider varg fris. Obegränsad makt varg fris. Det är så vi glider varg fris. Yeah, begränsad makt. Folk tror att min varg finns. Det gjorde det varg på riktigt. Men det är bara... Rättar du frågar med lite sken men ändå vacker. Tuckar alla attacker. De kommer aldrig skjuta mig. Nej, nah. Det kommer jag äta upp dig. Vargfri. Yes, så vi ger det varg. Vargfri. Går inte skjuta mig. Vargfri. Kan du inte skjuta mig. Nej. Alla såg mig för alla tårar. Alltså det är så jävla gott. Det är lite mitt i någonstans. Du ska stoppa dig, try to surprise anyway. Yeah, det är så här det blir. Det är ingen av oss som tagit medicin. En bra beskrivning är efterbliv. Det blir inte bättre när jag sitter och skriver. Fiktiv när jag fick tid. Sitter här i min vargfris och makten är på riktigt. Ger glassen denna bilen mindre. Vad är det när man har mediciner? Kan man lämna tillbaka de tappade barnen till Kina? Aha, nej, det går inte. Kommer med en del surprise. Jammer i style, make it sound real nice. Tack vare som barn kan man realize. Kreativiteten där är som en dynamite. Och pressen kommer med. Inte massa traktor, mannen vill snacka i segway. När vi sitter och skiter och räknar skruvar. Klick, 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 nu har det spårat ur. Ingen kommer fatta det förutom du. Plus tusentals med tappade barn som gick i specialklass. Men jag tappade inte för något, det är ju tappat. Ja, jag blev tappad i backen så backen den sprack. Tack och sin nacken, jag allting blev kaos. Sen blev jag satt i en specialklass. Och jag testade kontakten för jag hade damp. Och de andra de hade något annat. Bland annat mina mamma från Susahammar. Syker i sig 20 liter, 9 kisser. Och så bryr sig, sen blev det extra kisser. Men nu ska vi... Folkets jubel! Det är så jävla duktig. Men det blir ut och vinna mark. På med kläder så blir det spänn.
Jag vet vad som är helt perfekt. Min homie och jag har en pakt. Det finns ett tank som ger ett max. Går med flisen och glider stig. In i bilen och glider en mil. Det är så här vi gör det. Vi mördar nördar för vi känner för det. Vi är helt störda timmar och dör. Ingen inre viret, vi är här för att stanna. Ta på pick och backa, backa hundan i kina. Och ingen annan kommer kunna backa den i linje. Även manna, då till mamma kommer plocka massa bitar. Skicka med skall, och klocken får ta dig ett film. Det var det dummaste. Alltså jag vet inte vad ni tror om oss, men vi är faktiskt ganska normala i vanliga fall. Vi går in i en act. No. Vi är inte så här i vanliga fall. I vanliga fall är jättenormala. Har du någon app med bästa rekorden? Ja! Prästen, dricka upp en liter vaginala flytningar. Eller var du tvungen att betala 25 000 kronor. Det var ju till och med svår. Va? Nej. Alla där är lätta. Vad ska man göra med den här då? Ja, svår. Mm. 25 000 kronor. Hej då. Hej då. Nej. Du och 60. Du och 67% tyckte du. Jajamän! Jag har en amputerad arm eller flytta till Surahammar resten av livet. Vilken arm ska jag amputera? Den du runkar med. Ja men jag har redan bestämt mig. Men du får välja vilken arm. Jag flyttar inte till Surahammar. Icke. Kom inte på frågan. Så du är en intellektuell människa. En intellektuell person. Du lever med dig. Kallar mig galen och sjuk i mitt huvud och stördes i staden. Men du, jag är van vid typ 100 fikar om dagen. Och svaret är att jag har blivit tappad som barn. Ja, du borde backa bak, jag kan bli tagen av stunden och av allvaret. Och då skyller jag på den här känslan i magen och ställer mig naken. För jag har blivit tappad som barn. Tappad som barn. Ja, du kan bli förbannad ibland och irrationell, det vet jag.